årets andra mentor här, och det är Sverker Sörlin. Varsågod. Ja, hej på er alla medborgarrådsmedlemmar. Jättekul för mig att se alla er här idag. Så jag följer egentligen bara rakt efter Carolina här. Så vi jobbar tillsammans med detta som mentorer då. Jag har arbetat väldigt länge med klimat- och miljöfrågor i massa olika roller. Som historiker som jag är och forskare. Jag är professor i miljöhistoria på, förut var jag på Umeå universitet, nu är jag på KTH här i Stockholm. Så jag har framförallt följt de här frågorna över tid. Och alla kan ju se själva att det vi upplever med klimatet nu, det är ju en utveckling som har skett över tid och problemet har successivt fördjupats. Varför är det så? Varför kan inte samhällen ta sig samman och lösa denna fråga? Ska det vara så svårt egentligen, kan man ju undra. För svaret tror jag sitter väldigt mycket där i att samhällen, som vårt eget svenska samhälle också, inte förmår ändra sig tillräckligt snabbt. Och vi vet ju på många sätt det vi behöver veta om hur global uppvärmning fungerar. Och vi vet väldigt mycket om de troliga effekterna också, som är mycket otäcka. Men vi vet för lite om varför gemensam och individuell handling inte kan ske. Och alldeles för lite också om hur den skulle kunna bli möjlig. Och det är väl den typen av frågor som jag tänker mig att ni vill och ska diskutera nu. Hur ska detta kunna bli möjligt? Och det är också en viktig drivkraft för mig som historiker. För utan att förstå varför den här frågan, klimatfrågan, har suttit fast så länge, så kommer vi knappast att kunna föreställa oss hur det ska kunna bli så väldigt annorlunda i framtiden. Det är ju heller inte bara själva det faktum att temperaturen ökar som är problemet. Det drabbar också väldigt olika över världen. Och det är i grunden orättvist, tycker jag i alla fall, eftersom alla drabbas medan utsläppen av växthusgaser framförallt åstadkoms av en relativt liten del av mänskligheten. Och till den delen måste vi konstatera hör vi som bor i Sverige. Så det är alltså också en rättvisefråga, en stor etisk och moralisk fråga om hur vi kan och bör leva tillsammans i den här världen. Som liksom ställs på sin spets genom den globala uppvärmningen. Så man kan inte säga, tycker jag då, att ja, men jag märker inte så mycket av det här. Klimatförändringarna som de pratar så mycket om, så varför ska jag ens bry mig? Det får de väl ta hand om, de som har skäl att ta hand om det. För säger man så, då har man inte riktigt förstått vad det här problemet handlar om. Att det är liksom större och besvärligare än nästan alla andra problem som finns. Och eftersom vi var och en bidrar då lite grann med vår lilla andel, var och en av oss, för att göra tillvaron på många sätt eländig för de som finns någon annanstans på jorden. Är det verkligen vår rättighet? Så det är liksom en fråga man kan ställa. Kanske inte. Och så superbra då att vi i Sverige tar frågorna på stort allvar och att vi gör det i det här projektet tar det på stort allvar. Och man kan heller inte delegera den här frågan, även om det finns många experter med på er resa här framöver, så kan man inte bara delegera frågan till experterna och säga svaren finns hos dem. Vi har nämligen ganska gott om experter redan och de har gett väldigt många bra svar. Men kruxet är ändå att det sker för lite och därför måste vi utveckla former och idéer för att det här engagemanget ska växa hos fler, hos företag, hos myndigheter, kommuner, civilsamhället, men också hos individer och hushåll. Och då är det väldigt viktigt att medborgarnas tankar och åsikter kommer fram ordentligt. Och det kanske de inte alltid gör i vardagslag. Så både de positiva idéerna och de reservationer och frågor som också finns i varje församling och framförallt i varje stor befolkning. Och det är också där som medborgarrådet kommer in. Själv är jag då, precis som Carolina upplever, väldigt privilegierad att få vara med på det här överhuvudtaget. Fast jag egentligen inte är med, jag är inte med i medborgarrådet. Inte utvald som ni. Jag har liksom bara fått en fribiljett till det här experimentet genom min uppgift som mentor. Men jag får alltså vara med och liksom kika in och det är jag väldigt glad för. Jag tror att det är ett kolossalt viktigt arbete som ni och vi alla har framför oss nu. Och då tror jag det är viktigt att vara ärlig och uppriktig i det här arbetet. Liksom verkligen framföra, att ni framför era meningar och tankar. Och när ni gör det så är det också viktigt att lyssna uppmärksamt på de andras
tankar och ta del av dem ordentligt. Och även ta del av deras känslor, tror jag. Och ta reda på saker om det behövs. Ny kunskap så kan man fixa det. Det verkar finnas väl försökt med detta i det här projektet. Och sen komma fram då steg för steg till de här förslagen och lösningarna. Någon frågade mig här för ett tag sedan, varför ville jag vara med i det här? Jag berättade medborgarrådet och sådär. Varför ska jag vara med i detta? Och då tänkte jag, okej, nu ska jag verkligen känna efter. Varför vill jag vara med på det här? Och då kom jag på att det primära för mig inte är det man alltid kan svara. Kanske, jag vill ta medborgerligt ansvar och sådär. Utan det är förstås sant, men det är inte liksom det som är det djupaste för mig. När jag verkligen kände efter så kände jag att det som satt djupast i hjärtat, eller längst fram i hjärnan om man vill uttrycka det på det sättet, det var att jag verkligen är genuint nyfiken på vad som ska ske. Genuint nyfiken. Och precis som alla andra hittills har sagt, jag har ingen aning om vad som kommer att komma ut ur detta. Vad ni kommer att komma fram till. Eller hur ni kommer att uppleva det ni ska göra. Jag tror att allt blir nytt. Och det borde vara ganska bra. Bra förutsättningar att allt blir nytt och att det är liksom spännande helt enkelt. Så då tänkte jag också att jag faktiskt nu genast, precis efter det här mötet vi har här idag, ska gå hem och sätta ner några punkter. Jag ska göra mitt eget lilla experiment, mitt eget lilla miniprojekt, miniforskningsprojekt om vad jag tror att ni kommer att föreslå. Så ska jag stoppa in det pappret sen i ett skåp och så ska jag ta fram det en gång i slutet på maj och se hur det stämde med det som egentligen hände när ni kommer med era förslag. Och jag tänker så här att ju mer fel jag har på den där lappen i skåpet, desto intressantare. För fel kommer jag säkert att ha. Riktigt mycket fel skulle jag tro. Men vi får se. Så det hotar jag nu med för slutspurten sen. Men det finns också ett annat skäl för mig att vara med som mentor och följa projektet och kanske bistå lite med en och annan kommentar och svara på någon fråga och sådär. Och det skälet kan sammanfattas med ordet demokrati. Ett medborgarråd är ett demokratiredskap, ett sätt att fördjupa och kvalificera det demokratiska arbetet och förankringen av en fråga. Ni är representativt utformade som grupp, ni speglar många av de egenskaper som det svenska samhället har som helhet. Här sittande här framför mig nu är egentligen ett land i miniatyr, om man så vill. Och det tycker jag är en rörande tanke egentligen, att det är något märkvärdigt med det här. Och ni kommer sen säkert få förklarat för er med precis hur de där algoritmerna har fungerat som har gjort att det kan vara så. Att ni kan vara så representativa, det behöver inte jag gå in på nu. Men, och vi behöver, tror jag, dela kunskaper om den här stora frågan. Vi behöver ha samma verklighetsbild, i alla fall någorlunda, för att ett ordnat samtal ska kunna föras. Och det är ju i sin tur ett villkor, tror jag, för att ni ska kunna resonera er fram till de här lösningarna som ni ska komma med. Och då tänker jag att ett medborgarråd ger sådana möjligheter på ett sätt som nästan ingen annan typ av verksamhet gör. Så det är liksom ett demokratiskt experiment också som vi ger oss in i. Och kan vi åstadkomma ett sånt här samtal i miniatyr här hos oss i det här rådet, så är det en indikation på att åtminstone i princip är möjligt att göra det i nationen som helhet. Och även det tycker jag är en riktigt rörande tanke. Så vi kommer att lära oss mycket av att vi kör fast, som det säkert kommer att bli. Vi kommer kanske att känna var våra i inre röda linjer går, där jag säger det här är jag inte med på, det här tycker jag inte om och så där. Och vi kommer att få hjälp, tror jag också, eller ni kommer att få hjälp att förstå varför de här linjerna finns, varför de ibland är väldigt tjocka och starka, de här röda linjerna. Och då kommer det här in med, var kommer våra grundläggande värderingar ifrån? Hur förnuftiga är de? Vad vilar de på för kunskapsbas? Så att det finns någon sorts prövande element i den här processen. Ja, avslutningsvis, jag är inte bara historiker, professor, forskare, expert, rådgivare och allt annat sånt där som har varit mitt vardagsliv i årtionden. Jag är också författare och verksam i medierna en hel del. Och jag är lite medborgaraktiv själv också. Ett av mina hedersuppdrag vill jag nämna, för att det har anknytning till precis det vi talar om här. Det är att vara förbundsordförande i Folkuniversitetet, ett av landets 9 studieförbund. Och vi driver också folkhögskolor, vi driver grund- och gymnasieskolor och har en massa annan studieverksamhet av olika slag, inte minst inom språk. Och för folkbildningssektorn är demokratiuppdraget helt centralt.
Det är en huvudanledning till att folkbildningen är stödd av staten till exempel. Och vi ska arbeta för att främja och stärka demokratin, och det gör vi också. Och jag tror vi stärker demokratin genom att utveckla den och skapa nya former för hur den hålls levande och vital. Och det här är för Sverige en ny form. Och det är så jag ser det, som en sorts jättelik studiecirkel egentligen. Det är så jag ser det här experimentet som vi nu ger oss in i. Vi ska fixa klimatet, vi ska stärka demokratin. Och kan man tänka sig två värdigare uppgifter? Det tror jag knappt. Kan man tänka sig två större och svårare uppgifter? Det tror jag inte heller. Det här är faktiskt jättesvårt. Så att man ska, åtminstone jag känner mig väldigt ödmjuk inför vad som ska ske här. Och vi kommer att ses en del, ni och jag, under projektets gång. Jag kommer att försöka vara med en del på några såna här torsdagsmöten som ni ska ha på kvällstid, har jag fått veta. Vi får finna formerna för det. Jag kan inte vara med hela tiden förstås. Och ni ska verkligen inte känna er övervakade av en gammal UF som jag. Men lite tillfällen till dialog är nog säkert bra. Och sen kommer vi tillbaka big time i slutet där i maj när ni har era förslag på bordet. Då får vi alla ha en stor fest, tänker jag, och verkligen frossa i era idéer och glädjas åt dem och ventilera dem tillsammans. Och till dess behöver jag bara önska er lycka till. Och se till nu att, där var vi helt oplanerat, helt överens, Karin och jag, att ni har så kul som möjligt under arbetet. Det brukar vara bra för resultatet. För ni ville ju detta, eller hur? Let it show. Och lycka till. Tack för mig.